Välkomna till Daniels house tour, eller lägenhetstour kanske man säger. Jag tänkte så här, vi börjar på utsidan. Och innan jag visar lite för mycket så vill jag att ni går ner och gillar och prenumererar. För det kommer komma sjuka videos på den här kanalen. Det blåser lite nu. Jag är ute lite sent och filmar nu. Har jobbat hela dagen. Men jag tänkte... Det är dags. Det är dags att visa er. Nu är vi just nu på min bakgård där jag bor. Så jag har en lägenhet väldigt, väldigt högt upp här. Jag tror den här byggnaden är nästan 70 våningar. Kolla hur hög byggnaden är. Shit! Så jag tänkte jag går runt, jag visar er. Jag visar er utegymmet, jag visar er innegymmet. Jag visar er infinitypoolen, grillområdet, tennisplanen, min lägenhet och utsikten såklart. Så här har vi utegymmet. Utegymmet är inte så jättestort. Ja, det finns typ några maskiner bara. Här har ni någon slags liten mini fotbollsplan. En jättestor bakgård alltså. Här har vi grillplatsen. Ser man en stor familj så kan man grilla kolgrill här. Ser en massa sittplatser här. Ja, som ni ser så är det jättefin utsikt redan här liksom. Det här området heter Creek Harbor och är ett av de finaste områdena i Dubai enligt mig. Det är här de håller på att bygga världens högsta byggnad som även kommer bli större än Burj Khalifa. Skitfint verkligen. Vi går vidare. Här har de en lekpark, eller vad det nu än är. Ingen aning. Här har de infinitypoolen. Jag ska visa infinitypoolen lite mer i detalj. Men först ska vi kolla lite vänster. Och sen kan vi gå höger. Så här har ni en helt sjuk utsikt. Så här finns det massa sittplatser. Om man vill sitta här. Eller ska man sitta här och ta en vattenpipa? Men ja, checka här. Alltså, det är helt underbart här. Här kan ni se infinitypoolen. Jag ska visa från den andra vinkeln också. Det är helt sinnessjukt här. Här är en bra vinkel. Alltså det är helt sjukt. Den här poolen är ett av de fetaste poolerna jag har sett. Och här simmar jag varje dag. Värsta infinitypoolen. Och så ser man Burj Khalifa därifrån också. Här kan man se hur högt upp det är. Jävligt stor byggnad. Sorry att det blir lite så här halvkrassligt när jag filmar. Men jag vill inte att människor ska synas när de solar och badar. Men jag kan visa en till vinkel härifrån faktiskt. Alltså kolla här. Wow. Vi går vidare. Jag tänkte visa gymmet. Och för er som undrar vad det här är för kamera. Det är faktiskt den nya DJI Osmo Pocket 3 eller vad den heter. Jag länkar den i beskrivningen om någon skulle vilja titta in den här kameran. Och jag rekommenderar att man köper hela paketet om det är så att man vill ha den här vloggkameran. Den är sinnessjuk. Ah. Nu ska ni få se gymmet här. Så här ser gymmet ut. De håller på att renovera överallt för fullt idag. Men ja, jag vet
inte filma människor så mycket, men ja. Det är rätt så mycket människor på gymmet just nu, så jag tänker att jag kan fortsätta visa gymmet någon annan gång. Men det är ett helt vanligt gym. Det finns gym i alla fall. Nice brother, nice. Vi går vidare. Baksidan är skitstor. Som ni ser här så är det lekpark igen. Det är lekpark där borta. Det är ännu mer sittplatser här. Det är sittplatser där. Här har ni tennisplan. Och här har ni också något slags plan. Ja, det var det. Vi går upp. Okej, så nu ska vi åka upp till lägenheten. Och det är väldigt, väldigt högt. Det är totalt 63 våningar. Ni hörde rätt. Så, nu åker vi uppåt här. Man kommer få lock i öronen så högt upp här. Okej, är ni redo att se lägenheten? Oj, oj, oj. Städfirman är här också. Samtidigt. Då så. Välkomna till min lägenhet. Så här ser det ut. Det här är vardagsrummet. Här har ni köket. Här har ni sovrummet. Så ser det ut. Where the magic happens. Mitt hemmakontor. Här har ni badrummet. Kolla in den här utsikten. Där har ni Burj Khalifa. När det var nyår här, då smällde det fyrverkerier där. Det smällde fyrverkerier där. Och det smällde fyrverkerier över där. Alltså, ser ni hur högt det här är? Ser ni höjdrädda? Ja, då är inte det här rätt ställe för er. Det blir bara vackrare och vackrare här. Helt sjukt. Och ni ska få se sen också när det är lite mörkare. Och när jag släcker ner hur det kommer se ut. Att bo i den här lägenheten kostar allt som allt nästan 40 000 i månaden. Så det är inte billigt att bo här. Men det, man kan bo här mycket, mycket billigare. Alltså har man lägenhet typ på andra sidan gatan så kan man bo för typ så här 20-25 000 i månaden. Det finns även lägenheter för 10-15 000 i månaden, till och med mellan 5 och 10 000. Allt handlar om vilken standard man vill ha, hur man vill bo. Men jag har ju tagit typ ett av de bättre lägenheterna man kan få tag i liksom. Och då kostar det lite mer. För mig, att bo bra, att äta gott är viktigt. Och nu på listan 2024, hälsan. Klassiska skitsnacket, men det är de tre som är prioritet. Städaren kom samtidigt som vi filmade. Jag hade glömt att hon skulle komma. Jag vet att det är rent och fint redan, men morsan ska komma och hälsa på. Hon kommer i natt. Så då tänkte jag att det måste vara kliniskt rent. Ni vet hur det är med mammor. De kommer hit och sen bara... Ja, ni vet. Men ja, det här var lägenheten. Jag hoppas ni är nöjda med att se den här house-touren eller lägenhetstouren. Jag kommer visa mycket mer coola saker i Dubai. Jag bor ju här nu heltid. Ni ska få följa mitt liv. Jag vet inte hur ofta jag kommer släppa videos. Därför är det bra att prenumerera, för då har man koll när det kommer ut en video. Kanske en i veckan, kanske en i månaden. Jag går lite på feeling och så får vi se. Tycker ni om det? Tycker ni inte om det? Vill ni se mer? Vad vill ni se? Alltså det finns så sjuka saker här att se i Dubai. Extremt mycket sjuka saker. Och ja. Och för er som vill öppna företag och expandera utomlands, glöm inte att höra av er. Länk finns i beskrivningen. Det är bara att höra av er så fixar vi det. För er som har sett den här videon nu, hoppas ni gillar det. Skriv gärna i kommentarerna om ni gillar det så att jag vet. Och jag kommer ju såklart släppa mer content på den här kanalen.
mat, upplevelse, vad ni vill egentligen. Alltså jag bara pumpar ut, freestylar, så får vi se vart det leder någonstans. Se till att prenumerera, se till att gilla. Och ja, tack för den här videon, så ses vi i nästa video.